Välkomna till ännu ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Och för er som har sett vår video med Volkswagen ID.7 känner igen interiören här. Vi är fortfarande kvar i Volkswagens showroom här i Stockholm för att titta på de två andra bilarna som också är väldigt nya och intressanta. Nämligen den nya generationen av Volkswagen Passat som vi har bredvid mig här. Och även den nya generationen av Volkswagen Tiguan som är lite längre bak där i röd färg. Om vi börjar här med Passaten så har den lanserats så nyligen som i september och det gäller även Tiguanen längre bak. Så det är splitter nya bilar egentligen vi tittar på här. Och just Passaten, där har Volkswagen sagt att man vill ta ett steg uppåt i kvaliteten. Ett steg uppåt i premiumkänslan för att kunna konkurrera med den tyska trion bestående av Mercedes E-klass, BMW 5-serie och Audi A6. Det här är alltså den 9:e generationen av den här storsäljaren. 50 år sedan den första Passaten kom ut. Så vi kommer verkligen se hur den ser ut och kommer den nå ut hela vägen till just den här premiumnivån av den tyska trion som de konkurrerar med. Ja, det ska vi titta på alldeles strax. Och vi kommer titta ett snabbt varv runt bilen här på den här statiska visningen. Vi kommer sätta oss lite snabbt i bilen och titta lite snabbt. Men den mer detaljerade versionen, det hoppas vi kunna komma med när vi väl får provköra bilen lite senare under året. Så häng med oss här när vi tar ett snabbt varv runt Passaten och sen hoppar över till Tiguanen. Och är det så att ni gillar våra recensioner här och våra snabba genomgångar och längre provkörningar, se gärna till att prenumerera på kanalen Car Explorers. Det tar bara några sekunder och gör så att ni inte missar när vi har ny content. Just denna bil är i R-Line-utförande och vi kan även se de nya fälgarna, här i 19 tum. I fronten har vi en sportig grill i blanksvart färg. Vi har även ett längsgående ljus mellan strålkastarna som går att få i Matrix LED-utförande. Här bak har vi ett längsgående ljus och själva bakljusen har fått en ny tredimensionell design. Passat är utskrivet och längst ner har vi en blanksvart stötfångare i denna R-Line-version. Bagageutrymmet har blivit 40 liter större och rymmer nu hela 690 liter eller 1920 liter om man fäller baksätena. I den här nya generationen så har Passaten växt med nästan 14 cm. Den har varit väldigt mycket längre här. Så det är klart man får väldigt mycket mer plats. Bagageutrymme, baksäte, så kanske kan vi öppna här och titta att det är otroligt mycket mer och bättre benutrymme jämfört med förra. Jag har ställt in förarsätet efter min höjd och får otroligt mycket utrymme i baksätet, både för mina ben och i höjdled för mitt huvud. Sätet ger även bra stöd för låren. Vi har även ett stort panoramatak. Det här gillar vi. Interiören har moderniserats med allt ifrån ny interiörbelysning, vi har en kompakt och sportig ratt med fysiska knappar och inte minst en större infotainmentskärm på 12,9 till 15 tum med Volkswagens senaste infotainmentsystem MIB4. Centerkonsolen har plats för induktiv laddning, 2 stycken USB-C-uttag och 2 stycken mugghållare. Mittarmstödet är 2-delat och har plats för mycket förvaring. Då har vi hoppat här till Tiguanen som vi kan se har fått en uppgraderad design, en ny design som inte bara är en ny design men även en mer aerodynamisk design. Så den här bilen ska vara mer aerodynamisk än föregångaren. Och just den här varianten, det är en R-Line, precis som Passaten, det vill säga den lite sportigare varianten. Och även här för Tiguanen har Volkswagen sagt att man vill ta ett steg uppåt i premiumklassen, att bygga en bil som känns lite mer premium. Och även här ställer vi oss frågan, har man lyckats? Och det kommer vi titta på nu när vi tar ett snabbt varv runt bilen och sätter oss inne i den också. I R-Line-utförandet så får vi denna blanksvarta och ganska sportiga grill. Precis som i Passaten har vi ett längsgående ljus mellan strålkastarna. Grillen känns något klen. Frågan är hur väl den klarar av en påkörning av en snöfall under iskörning till exempel. Även här har vi LED Matrix strålkastare. Nya Tiguanen har blivit ungefär 3 cm längre och är nu 454 cm lång. R-Line-varianten kommer med dessa blanksvarta detaljer runt hjulhusen. I övrigt inte jättestora förändringar från sidoperspektivet. Bagageutrymmet har växt med 30 liter och är nu 650 liter, vilket är helt klart godkänt. Maximala dragvikten är på 2300 kilo. Likt Passaten har vi ett längsgående ljus och liknande tredimensionell design på bakljusen. Samma likhet gäller även den blanksvarta stötfångaren här i R-Line.
Baksätet på denna kompakta SUV erbjuder bra utrymme för benen och huvudet, och baksätet är även justerbart horisontellt. Baksätet i sig känns hårt, mycket hårdare jämfört med Passaten. Då sitter vi här inne i Tiguanen, och det vi märker direkt, speciellt om vi jämför ID7 som vi precis har tittat på, det är att vi har en ordentlig display här framför oss där vi faktiskt kan se hastighetsmätaren och hur snabbt vi kör, så det är ju positivt. Vi känner igen infotainmentsystemet och konceptet även här från ID7. Ett rappt och responsivt system som vi gillar, men återigen inga fysiska knappar. Här har vi däremot en förändring, eller en ändring mot ID7. Här kan vi faktiskt justera var luften ska blåsa, och bara en sån sak är så bra att det kan man göra här direkt istället för att gå via infotainmentsystemet. Vi har även fortfarande våra sliders här för att styra bland annat temperatur, men det funkar faktiskt ganska bra här i bilen, så det går ganska enkelt att styra, och även här är det bakgrundsbelyst. Sätena, vi är ju i en R-line, så de är ju lite hårdare, bra stöd här åt sidorna, bra stöd för benen också, och en sportig och trevlig kompakt ratt har vi här också i denna sportiga Tiguan.